250, sen en öppen vinkel höger 120. Öppen vinkel höger. 10 kvar. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! 250. Öppen vinkel höger 120. Tvär vänster minus, sten inner halvlång 100. Svag höger omgående, kort vinkel vänster. Däråt alltså. 250. Medium vänster över krön. Pass upp förbi lada. Sen kommer K höger minus över krön. K höger minus över krön här. 50. Medium höger till svag vänster minus över litet krön. 60. Litet krön tvär vänster. Minus 40. Svag vänster till krön. Omgående tvär vänster minus. Smalt 60. Svag höger minus över krön 80. Litet krön K höger plus. Alltså K höger plus. Upp 180. Tvär vänster över krön 60. Medium höger till krön 60. Medium vänster nyper över krön till medium höger minus. Till krön till svag vänster minus ner över krön till svag höger minus 100. Pass upp svag höger minus över krön till medium vänster minus öppnar halvlång 60. Svag höger över krön. Svag vänster sten inner 40. Medium höger plus över krön öppnar och nyper något 60. Svag vänster minus upp 80. Full vänster över krön 40. Svag vänster 50. Medium höger över krön 40. Svag vänster minus över krön 40. Pass upp tvär höger. Halvlång nyper något ner över krön 40. Kort svag vänster 60. K vänster plus kommer 40 förbi lada. Pass upp, sen öppen vinkel höger. Sen öppen vinkel höger. Sten inner till K vänster plus över krön 80. Medium vänster plus 50. Svag vänster över krön 60. Pass upp, svag vänster minus över lyft 40. Medium höger minus. Till sen tvär vänster minus. Sten inner och 50. Svag höger minus nyper något över krön 40. Svag vänster minus över lyft 60. Kort medium höger plus 80. Tvär vänster minus över krön nyper 50. Medium vänster plus tvär höger minus sten inner till svag vänster minus 30. K höger plus sten inner 50. Kort tvär vänster över krön. Pass upp trångt 40. Medium vänster plus 40. Tvär vänster minus över krön. Smalt. K höger kommer till K höger över krön i vägskäl 80. Svag vänster minus. Pass upp nyper tvär minus över krön. Sten ytter. Tvär höger minus sen 60. Svag höger minus öppnar 120. Krön 80. Pass upp, svag höger minus ner över lyft. Kinks 150. Krön 50, medium vänster plus. Upp 80. Tvär höger plus över krön till medium vänster minus lång. Till medium höger plus halvlång nyper minus. Till K vänster minus kommer. Den är halvlång, sen är K vänster minus 40. Tvär vänster över krön 40. Svag höger över krön. Ner till medium höger öppnar och nyper. Sten inner och öppnar 40. Krön 60. Medium vänster till full höger 40.
upptvär vänster kommer. 40. Medium höger. Sten inner förbi mål. Till krön till medium vänster. Svag höger i mål där. Medium vänster till svag höger.